Tja igen. Tror ni på magi eller? Jag menar riktig magi, inte så här låtsas trollkarlar. Jag kan säga er att även om man är en mäktig mästermagiker så är det inte riktigt alltid som man har helt koll på vad som gäller här på jorden. Han har så konstiga kläder. Inte någonting man har på sig nu direkt. Först tänkte jag att typ att han var jultomtens arv eller något. Är det här din trädgård? Ja, jättefina blommor. Han är en trollkarl som kan trolla bort saker. Han hade en voodoo-docka i handen. Sen gjorde han bara så där, så reste han sig upp. Jag tror inte på magi. Fast det där var någonting som jag aldrig har sett förut. Han tog fram någon sked och sen när alla hade sina händer runt så typ snurrade den och skeden började böjas när han gned på den och jag förstod inte hur han gjorde. Det var bara jättekonstigt. Först tänkte jag att det är på låtsas, men sen blev det typ, sen tänkte jag att han kanske kan trolla på riktigt. Vad är det här? Det är tomt fotsteg. Jag ser. I luften! Så perfekt! Hej. Hej. Jag befinner mig nu nere på stan. Och det var ju bland annat här som mästermagiken blev väldigt förvirrad av all teknik vi har här på jorden. Tänkte jag skulle visa er lite. Men det här till exempel. Det kan ju vara en helt vanlig rulltrappa, om man förstår vad det är. Men om man inte vet, så menar, det kan ju vara en metallorm som man drar sig ner i underjorden av, vem vet. Och här, kolla. För oss, en helt vanlig skjuter. För någon som inte förstår, en magisk portal av något slag. Och jag menar, det är inte konstigt, om man vet allting om magi, men ingenting om teknik. Då kan ju vår värld verka helt knäpp. Och den här killen ska vara mästermagiker. Alltså jag lovar, han kan faktiskt trolla. Det är nog bara att han inte riktigt koll på hur grejer funkar här på jorden. Fortsätt kolla på Fenjas mysterium så kommer ni få se mer av det här. Ha det gött! Hej!